I have to talk to the press. I have to go to talk to the press. But we have some coffee first, and then we go talk to the press, because we have the press conference at 10 o'clock, and we're going to talk to them. They're going to talk to us. Wonderful. Fattar inte varför han pratar engelska. Nej, han är väl lö. Han tror väl att han är känd. Ja, jag tror väl. Det börjar stiga, han är väl öden eller? Rockabilly-livet. Jättebra. Vad har man då? Jag har fan inget roligt riktigt så där. Ja, jo, pushy för dig. Ja, men det var gött med lite tör. Det var fint. Jajamän. Ja, eller det är karv.
Härlig musik. Finska heavy rock-kulturen. Ja. Ja. Show me biceps. Show me your guns. Show me your guns. Nu ska vi sola lite bröst. Ska vi se. Wush. Wush. En gång till. Ja.